Kronprinsessan Victoria talar ut i TV, bekräftar beslutet med Daniel. Kronprinsessan Victorias ord sprider sig som en löpeld. Vi är vana att se kronprinsessan Victoria ute på kungligt jobb i princip dagligen, men denna höst har något hänt. Victoria har som ett del i sin drottningsskola påbörjat militärstudier på heltid och har kraftigt minskat på sina officiella uppdrag. Men i veckan dök hon plötsligt upp i TV4s Nyhetsmorgon och kommenterade själv beslutet att sätta sig bakom skolbänken, ord som nu sprids i utländsk press. Kronprinsessan Victoria talar ut i TV4. Ja, snacka om oväntat, kronprinsessan, i en intervju, direkt från skogen. Trots att hennes studier sker bakom lyckta dörrar har pressen fått en handfull tillfällen att blicka in i Victorias nya liv. Och visst ser hon ut att stormtrivas, Victoria är ju en aktiv utomhustjej och har inga problem med att rulla i lera eller frysa ute i skogen. Den utbildning jag går är akademisk och teoretisk, så att få komma ut och göra praktiska moment är väldigt roligt, säger kronprinsessan Victoria till Nyhetsmorgons Anders Pilblad. Det var under våren som hovet meddelade att Victoria kommer sätta sig bakom skolbänken igen, och man berättade senare att detta var något som planerats under en längre tid. Det har varit svårt att hitta tid, men nu är hon här och hon ser jättemycket fram emot den här hösten, sa informationschef Margareta Thorngren till TV4. Kronprinsessan Victorias uttalande i TV sprids utomlands. I intervjun med den eminente Anders Pilblad berättar Victoria själv om beslutet, som hon såklart fattat i samråd med prins Daniel hemma på Haga. Hon berättar att omvärldsläget bidragit. Men jag har alltid velat genomföra den här utbildningen. Det rådande omvärldsläget är en del, men också vårt medlemskap i NATO, som har gjort att Försvarsmakten genomgår stora förändringar. Det här känns mer aktuellt än någonsin, säger hon till TV4. Victorias studier väcker stort intresse utomlands, och man är mycket imponerad över vår kronprinsessa. Därför har även denna sällsynta intervju fått fötter och skapar rubriker på flera håll utomlands. Den internationella kungliga sajten Royal Central har skrivit om den, och så även tyska Gala, bra jobbat, Victoria.